God dag. Varför blir Sverige fulare? Ni som följt oss har sett Mikael Diamant stå och raljera om dagens arkitekter som enligt honom förstört vår vackra stad. För er som inte sett det är Mikael en av grundarna till arkitekturupproret. En växande rörelse som vill ändra ideologin bakom dagens arkitektur. Och att intresset för den här frågan skulle vara så stor kunde vi aldrig veta. Och efter att ha spenderat flera timmar med Mikael Diamant under våra inspelningar tillsammans så har man hört väldigt många av hans argument. Så det är svårt att inte hålla med. Jag menar, kolla på den här styggelsen som skymfar vår stad. Men vi har byggt vackert och vi kan göra det igen. Så i den här videon har vi intervjuat 2 personer som kämpar för det. Så nu står vi utanför Tändstickspalatset tillsammans med Mikael Diamant. Hej Mikael. Som sagt, det är så jävla mäktigt här. Alltså kolla de här liksom pelarkolonnerna och sånt. Alltså här kommer du in och så har du lite värdighet i det hela. Och så här är lite klassiskt verkligen här. Lite antikens Grekland inspirerat. Ja, väldigt mycket. Men det är ju 20-talsklassicismen, det är väldigt mycket alltså antiken. Och det är väldigt mycket stilistiska element från antiken också. Och kolla på de där lamporna bara som är här liksom. Ja. Alltså man blir ju sagt väldigt, väldigt lycklig. Alltså bara de här trapporna också liksom, det är bara... Någonting jag vill lyfta i den här videon är att det här inte behöver vara dåtid. Jag hade kunnat göra en lång redogörelse för Tändstickspalatset och hur Tändstickspalatset kom till och Ivar Kreuger och Kreugerkraschen, men det vill jag inte. Jag vill istället poängtera att allt det här vackra kan vi bygga idag, 2024, om vi bara vill. Så jag heter Andrea Mattsson, eller nu heter jag faktiskt Andrea Riot, jag är nygift. Och jag är vd för Sekelporten. Och Sekelporten är ett bolag som erbjuder nyproduktion av bostäder fast i klassisk stil. Byggherrar har egentligen i regel aldrig ägt frågan kring arkitektur, utan man har snarare pratat om arkitektur av god kvalitet, vad det nu betyder. Och sen har man lämnat resten till arkitekterna. Och här har Sekelporten, vi har faktiskt byggt ett bolag kring den här viktiga frågan med ett väldigt, väldigt tydligt koncept. Och det är att få fram då betydelsen av byggnaders fasader och uttryck mot gatan. Det finns en tendens i branschen om att byggherrar ofta vill ligga i framkant. Man ska vara nyskapande, man ska titta framåt. Och här sticker vi också ut, för vi gör ju i princip tvärtom. Vi vill snarare lägga mindre vikt på experiment, och mer vikt på mer beprövade idéer som vi vet fungerar. Så vi vågar liksom blicka tillbaka för att hitta bästa vägen framåt. Och det här är rätt annorlunda från andra byggherrar. Om vi går tillbaka till vår affärsidé och liksom var den kommer ifrån, så är det en affärsidé som är helt och hållet sprunget ur medborgarnas vilja. Och det här tror jag inte många andra byggherrar kan faktiskt säga. Undersökning efter undersökning visar ju att mellan 65 till 85% av människor vill bo och föredrar hus som är byggda i en arkitektur som påminner om den från sent 1800-tal fram till någon gräns där vid 1929. Medan majoriteten av det som byggs är det helt motsatta. Och här försöker ju då vi verka för att möta den verkliga efterfrågan. Och det gör vi genom att ta fasta på och identifiera vilka element från den klassiska arkitekturen som ligger till grund till välfungerande, hållbara, trygga och inte minst vackrare städer. Vi har ju 2 system i Sverige. Dels är det marknadsekonomi, utbud och efterfrågan. Och sen har vi ju vår demokrati. Och när resultatet av de här systemen inte är enligt människors preferenser, då måste man ju ifrågasätta om de 2 systemen verkligen funkar som man önskar. Men den andra delen är att vi vet att det fungerar. Vi på Sekelporten, jag var inne på det tidigare, det här med att lägga mindre vikt på experiment och mer på beprövade idéer. Vår idé är egentligen att bygga vidare på den goda arkitekturen som redan finns. En utmaning som vi jobbar väldigt mycket med är att försöka arbeta bort den felaktiga uppfattningen om att klassisk arkitektur eller element från klassisk arkitektur är lika med icke-modernt. Som vi vet så vill majoriteten av människor bo i äldre hus och väldigt få i nyproducerat. Och det här är egentligen väldigt konstigt, för att egentligen borde det vara helt tvärtom. 100% borde vilja bo i nyproducerade, effektiva, smarta, energisnåla, funktionella byggnader.
människor vill bo i moderna byggnader, men de vill inte bo i modernistiska byggnader. Sen till sist så finns ju utmaningen kring pris. För att not gonna lie, det är lite dyrare att bygga så som vi vill bygga. För att det är mer omsorg för detaljer. Vi lägger mer krut i själva utseendet av byggnaden. Men det är inte lika dyrt som många tror. Men det som är då en utmaning är när fortfarande prisförväntningar på mark är väldigt höga. Så blir det ju mindre del av kalkylen som kan gå till själva byggandet. Vi försöker väl arbeta för att kommuner ska tänka tvärtom. Att om man begär lite mindre pris för själva marken så kan vi som byggherre lägga mer energi och resurser på själva utformningen. Till exempel så har Wallenstam nu i princip klara nu med Nacka Grace i centrala Nacka. Det här är ett exempel där faktiskt kommunen gav dem lite rabatt på priset för att de lovar att de skulle bygga med inspiration från traditionell stil. Beslutsfattare börjar förstå vikten av arkitektur och värden utöver en byggnadsfunktion. Att det är en väldigt avgörande roll kring en byggnads livslängd. Bygger man vackert så tycker man att det är värt att bevara. Nej, men det är fantastiskt att det är så många som engagerar sig i den här frågan. Och vårt mål är verkligen att människors röst ska få komma fram i den här frågan. Något som gör mig lite frustrerad är faktumet att framförallt arkitekter som menar på att de är de enda som förstår det här kring arkitektur och hur det påverkar människor. Men så är ju inte fallet. Alla, vare sig man verkar i en byggnad, bor i en byggnad, går på en gata, påverkas. Och det påverkar till och med liksom vårt välbefinnande. Så att många engagerar sig, vi hör er, vi kämpar för er och hoppas verkligen kunna möta den efterfrågan som finns. Ja, här sitter vi. Och det är klart att det kan vara tröttsamt att jag rantar. Alltså, Arkitekturrot visar ju väldigt mycket positiva exempel på hur fan fint man kan bygga. Men en sak som jag vill att alla ska förstå i det här landet, det är liksom hur mycket modernisterna har förstört. Bakom oss då så har vi Vasagatan, som du ser här. Och i alla stadsarkiv, och det här publicerar Arkitekturrot ofta så här före- och efterbilder, hur det har sett ut. Så här hade du liksom ståtliga palats, där var en tjusig gågata där människor flanerade. Och idag så är det bara skit. Alltså du har rivit så mycket byggnader så att det blir döfult. Och sen så har du skapat den här kriminella centralbron i innerstad. Varför har man gjort det här då? Alltså för att man är dum i huvudet. Förlåt om jag säger det, men alltså jag har inget annat ord. Så blev det bättre. Blev det bättre liksom alla de här modernistiska ingreppen för det? Nej, det gör vi inte. Övergrepp, modernistiskt övergrepp. Alltså ditt övergrepp, och de hånar oss också så mycket. Du ser ju det där Fantomen-konstverket som vi har bakom oss. Alltså det är så banalt. Och sen banaliteten. Alltså det är bara att skratta åt oss. Alltså ersätta någonting som är fint och pampigt med liksom Fantomen-konstverk. Ja. Och där ser de där träden där. Du ser vi motorvägen. Ja. Och så är det lite bänkar under. Vem fan sätter sig vid träd i motorväg? Ja, här sitter vi nu och verkligen myser. Ja, här kanske passar bra här om man ska fria till någon här. Du vet, rivit har man gjort i alla tider, men de har alltid gjort det bättre. Kan de tycka liksom att Kungsgatan, eller Vasagatan som det här är, blev det liksom funktionellt bättre? Kan människor använda den här platsen bättre? Jag har inte sett någon använda platsen. Nej, precis. Ja, förutom vi nu liksom, och folk går väl förbi här på väg någon annanstans. Här måste du ha kameraövervakning. För du vet det där gammeldags skumraskaffärer, ja precis. Men det här är ju perfekt att ha skumraskaffärer. Ja. Alltså här är det som givet. Jag hade bedrivit mina skumraskaffärer här. Ja, varje dag. Och var hade du gått på toa någonstans? Ja, men där, ja precis. Det här är ju en väldigt central plats i Stockholm. Och så har det liksom skapat bara en sån här död yta som skär igenom av fulhet. Alltså vi var ju nu, när vi var i Tändstickspalatset, så såg de här jättefina kolumnerna. Titta på de här kolumnerna. Visst fasiken kan man göra någonting tjusigt av dem. Nej, det behöver inte se ut som liksom antikens Grekland eller någonting. Men du kan göra någon så här fin kapillär och sådana där grejer. Alltså du kan göra det liksom väldigt tjusigt.
Ja, nu befinner vi oss vid Stockholms stadshus som i alla fall för Stockholm är en viktig symbol. Det är också väldigt fint här. Men du ser ju vad modernisterna har gjort här. Du har helt liksom död motorvägskarusell. Stilmässigt då, det här är byggt på 20-talet, alltså samtidigt som Tändstickspalatset där vi var. Och här är liksom mycket av vad man ska eftersträva. Alltså lite det som Andrea pratade om, att man använder sig av väldigt mycket beprövat och man har hela historien som referensram. Nu har vi tagit oss till Stockholms stadshus för att träffa Nika Örbrink som är en politisk kraft för att bygga vackert igen. Nika Örbrink, jag är gruppledare för Kristdemokraterna i Stockholms stad. Mitt uppvaknande kan man säga, det var när frågan om Nobelhuset på Blasieholmen drevs. Så det var så himla bred enighet i att bygga det och Kristdemokraterna var ett av få partier som var emot det. Det var den här gigantiska guldskoklossen som skulle ställas upp mitt på Blasieholmen i den här känsliga miljön. Och väldigt många medborgare var väldigt emot det här och det tyder ju på en diskrepans mellan det politikerna driver och det medborgarna i staden ville ha. Så det var mitt första uppvaknande att vara emot bygget av Nobelhuset. Det vi bygger, det blir så beständigt för framtiden. Det är en miljö vi lever i, vi går till jobbet i, vi bor i och när vi bygger någonting då står det där för en väldigt lång tid framöver. Och därför är det så himla viktigt att man har en folklig förankring i det som kommer bli människors vardagsrum och liv egentligen. Så jag tycker alldeles för ofta att många politiker gömmer sig bakom tjänstemännen. Att man säger men det här har vi ingen rådighet över, det är bara enskilda tjänstemän som har beslutat det här på förvaltningarna. Men jag menar, är det så att man från politikens sida väljer att peka med hela handen, visa vart man vill och ge dem referensramar som tjänstemännen ska jobba ut efter, då kommer man också få det resultatet som man vill ha. Men jag skulle till exempel vilja se hela Stockholms innerstad som en arkitekturzon med en tydlig referensram till tjänstemännen. Att så här ska byggnaderna i Stockholm, det här ska de ha att förhålla sig till så att man inte får de här exemplen på när man river vackra byggnader och smäller upp något gigantiskt nytt och fult som inte passar in i sin närmiljö. Och den andra delen det är att inrätta medborgardialoger, involvera medborgarna som bor i de här kvarteren tidigt i processen och låta dem få vara med under hela tiden och påverka utformningen istället för att bara komma in som en remissinstans som sen läggs på någon kommunal hylla någonstans. Var närvarande, gör namninsamlingar, det går att påverka med ett folkligt engagemang. Det var delvis så vi faktiskt stoppade förslaget om bygget av det här gigantiska Nobelhuset. Det var ju för att det fanns sånt engagemang från stockholmarnas sida. Och rösta på bra partier såklart som driver de här frågorna. Men jag skulle som sagt vilja se en medborgardialog där medborgarna som bor i området får komma in och vara med under hela processen. Men det krävs ju ett politiskt beslut för att involvera dem också. Men jag tycker att det är otroligt att se att det nu kommer initiativ från det kommersiella som faktiskt ser det här intresset från medborgarna. Ser det som att det är en treenighet som krokar arm. Det behövs bra politiker som driver de här frågorna. Det behövs medborgare som efterfrågar det här. Och det behövs kommersiella aktörer som också är beredda att göra jobbet. Tack. Ja, det är Orwellian. Det är Orwellian, ja. We control the past. Precis. Who controls the past control the present. And who the controls the present control the future. Och det är så de verkar. Ja. Kul att du har kollat på videon ända tills nu. Det betyder att du har ett intresse i hur vi bygger idag och hur arkitekturen ser ut. Så låt oss tillsammans förbättra framtiden och bygga vackert igen. Så att våra barn och våra barns barn kan vara stolta över den här staden som vi bor i. Gör en crowdfunding. Om alla slängde in 100 000 spänn, då kan vi bygga jättemycket. Vi kanske inte kommer kunna samla ihop till en hel fastighet, men ni kan absolut hjälpa oss att bygga upp vår kanal så att vi kan fortsätta ge er engagerande innehåll. Så ni får gärna swisha till det här numret och visa ett stöd för Bubkis. Tack för att du har kollat. Like och subscriba. Tack så mycket, Mikael. Tackar. Arkitektur spelar roll. Det påverkar hur vi mår, hur vi rör oss och det berättar någonting om oss. Och det är värt att ta tillvara på. Varför kan man inte bygga sånt här längre?